Akta mattan. Kolla. Kolla, det är lite mörkt här bara. Här kommer lite ljus här igen. Det är bra. Jag måste göra fler sådana här till så man kan se vad det är. Här tänker jag, det är verkstad. Och sen... Här uppe. Så är det tjong. Okej. Hej. Hej. Det är jag som är Critical, eller Henrik. Och jag har gjort lite byggvideos. Åkt runt till olika garage, kompisars kompisar. Stått och meckat i Sjögard. Till sent för kvällen så jag blev inlåst. Flera gånger. Och min dröm har varit att ha ett eget garage. Lära mig göra alla saker. Ta det lugnt, jag bryter benet. Jag kunde göra allt på ett ställe, ha ett drömgarage. Och nu har jag äntligen lyckats fixa en lokal. Den är lite rough, men i det här första avsnittet så ska vi fixa i ordning nedanvåningen. Sätta upp lampor i taket och måla golvet, fast i andra ordningen. Och Patrik, som ni sett i något klipp innan, han kommer vara med och göra det här med mig. Han är lite som en mentor till mig för att han har byggt saker innan. Han kan med mig och vi kommer bra överens. Så att det är perfekt. Tanken är att det här ska bli som ett drömgarage on a budget. Ja. Vi har några projekt upplinade. Det kommer bli en mini-folkavagn. Och det kommer bli en liten Harley Davidson Street Glide. Den ser jag fram emot som fan. Eller ser fram emot alla planerna. Och det fetaste. En half-size Formel 1-bil med Yamaha R1-motor och 3D-printad body, vad säger jag. Så det ska se ut som en modern F1-bil fast liten. Det ska bli fett. Och sen ska vi ha en sidvagn som jag och Yang måste åka med. Sidvagn till 110. Åka och hoppa med och sånt. Ja, det finns jättemycket att se fram emot. Jag ska inte jinxa det genom att... Kom in! Eller stå kvar om ni hellre vill det. Men alltså, jag har planer för flera år fram. Eller som det kommer ta flera år och göra allting som jag vill. Eller det kommer aldrig ta slut. Jag vill bara göra så mycket saker som möjligt. Innan jag dör. Det är fucked up, men det är så jag känner. Nu ska vi inte bli dramatiska här i första avsnittet. What the fuck, Henrik? Ja, vi kör igång. Nu jävlar ska vi fixa den här lokalen. Ja, tack för att ni kollar. Vi ses nästa vecka, hoppas jag. Eller veckan efter. Jag jobbar heltid utanför YouTube så att det är svårt att hinna med. Men jag hoppas vi ses nästa vecka. Tja! Alltså det här MDF-skivor. Går man här med snöiga skor kommer man åka igenom om en vecka typ. Jag är ingen expert. Men... Här är vi i värstingpaket. Det här är, men lyssna. Nej, det är ganska bra, eller? Jävlar, hela golvet sviktar. Gjorde det? Ja. Nej, men det är ganska lätt att hålla ju. Ja. Fin regel där, det är så här motivverkighet. Ja. Ja, det här blir bra. Det är lite större i alla fall. Åh, fan, jag blev sjösjuk. Filma mina 10 år gamla skor. Ja. Skiter i kläder alltså. Fuck det där. Sponsra mig. Ja. Adidas. Eller någonting. Moncler. Moncler. Här tänkte jag måste bygga ut. Eller du tänkte det. Ja. Men jag tänker också. Bygga ut hela vägen så har vi fan jättestor avställningsplats. Eller så här, när man kan ställa färdiga projekt. Mm. För att den är här uppe, det är ju svårt att ställa, men jag tänkte så här. Så sätter man en hiss. Man gör en terrass. Alltså en vinch liksom. Ja. Så man kan hissa upp. Det här. Ja, det här duger. Över på någon eller vänster så kan man hissa upp. För den här trappan får du inte upp en trehjuling på. Så med andra ord så behöver vi en snickare. Är inte du snickare? Nej. Jag känner många snickare till det, eller? Ja.
De kan lämna en kommentar. Nej, du snickar i skur kommentar. Ja, det går att sätta en vinsch i den här. Ja, så vi behöver nytt golv här också. Ja, det här fan, jag vet inte hur mycket längre jag vågar gå. Men jag inte går på regeln. Ett nytt räcke också. Nej, det här fan, det här håller. Ja, ni ser ju hur det är fast. Ja, det är fan stabilt. Alltså, det är... Ja. I alla fall är ni med. Det var den där, vad är det? Här saknas det. Det är ingen alls. Nej. Vi behöver en snickare. Så fuck man har med sitt gjort. Det här är fuck. Oj. Oj. Men vad tänkte de här? Varför är det tre här som är olika breda och sen ingen här? Alla är för fan olika. Och sen här saknas. Vi tar vad vi har. Ja. Ja, det här är ju byggt på spillvirke och ja, gamla skitskruv. Så det måste sticka ut här. Ja, det är för att kunna hänga jackan. Ja, ah, okej. Okay. Eller så orkar det inte skruvdraga drygnande. Men du tror inte att det går en riktig balk in här i? Att de bara täckt den med... Det här är liksom blyfärg. Vi får provborra. Vi använder glas. Vad heter det? X-ray. Ja, X-ray. Det är alltid när jag svetsar. Ja, X-ray. Här kan vi koppla in oss. Ja, det här är vår nätverkskabel. Är det? Kraftig jävel. Det är 1000 gigabyte. Ja, 1000 gig in. 1000 gig in. Och ut. Och. Det är optisk fiber. Optisk fiber. Tjena. Tjena. Du hade en fönsterpizza också. Ja. För det är någon fågel eller någonting som har lagt ner att kacka här. Eller vad fan är det? Det är mygg. Det är lite konstiga rutor också. Veckans skämt. Ja, det är lite av... Det är så här, lite av varje ser det ut. Gamla fönstersektioner som de har lagt ner istället för att konstigt. Ska vi sätta in persienner kanske bara? Ja. Sen ska det vara en diskolampa här uppe i taket. Det är det redan. Ja, brandbana. Nej, det är diskolampa. Tror mig. Det är en laser eller? Det är en wifi-kontrollerad diskolampa. Ja. Med laser. Och stroboskop. That's been the whole night doing this under a strobe light. Okej, jag har haft malerifirma, eller det har jag inte, men jag har haft en transporter med loggan från Tusenbröder-filmen som ni såg inklippen från. När jag var ute med den så körde folk upp i vid och tog bilder, och om jag stannade på något typ byggvaruhus eller något, då var det fotosession. På gång.
3 days later. Jävlar. Vad fint det har blivit. Det var lite mörkt. Så vi har en här. Vi har lite lampor från Iron Light. Ska jag packa i. Det gick ju lite lättare. Det här kommer bli så jävla snyggt. Man har ju sett bilder på det här. Ni har aldrig sett det här i rätta livet. Det måste jag säga. Men det här är någon mindre variant. This is a smaller variant. Av sådana där. Vad sa du? Av sådana. Nej, det här är typ... Alltså squares bara. Jag tänkte man skulle sätta en där uppe. Jag vill inte ha kvar dem lyser dem alls för att det flimmar så när man filmar. Och sen i rummet också tänkte jag. Det finns en liten och en stor box. Square eller vad man ska. Ska inte ta ut någonting av dem här än. Men jag skulle förstå för sig. Ja. Så kan inte blanda. Eller fast man kan ju mixa matcher om man vill. Det verkar som det är på hemsidan. Fan vad mycket. It's a high quality lightning. Ingenting, så det är ingen risk att de ramlar ner. Ja, då kan vi bara köra dubbelhäftande typ. Jag tänkte ta samma skrängsteg och vika. Ja. Ja, här är alla mönster. Börja från ena änden, sluta i andra. Lyft sen upp den i taket med hjälp av spännband, träplankor eller ett gäng kompisar. I wish I have. Gängkompisar. Alla är bäst. Vad heter ditt gäng då? Pensionärsligan är dömd för att komma in. Börja med att koppla in dem. Alltså fan, jag kan inte ens läsa instruktioner. Jag får tokdamp. Ja, jag tänkte att det är bättre att packa ut. Vill ni ha likadana lampor så har jag fixat en rabattkod, critical15. Gå in på ivon.se eller klicka på länken i beskrivningen.